Här är några av stjärnorna på TV1000 under maj månad. Jane Fonda, Gregory Peck i Old Gringo. Nigel Havers och Nick Nolte i Huvudjägarnas konung. Dennis Quaid i Great Balls of Fire. Mississippi Burning med Gene Hackman och Willem Dafoe. Och mer än 70 andra filmer kan du se på TV1000 under maj månad. Ring 020-910096 nu och beställ ditt TV1000-abonnemang för bara 145 kronor i månaden. Ring 020-910096.